Höstens avtalsförhandlingar går nu in i den sista månaden och från och med imorgon så träder OPO in i handlingen. Vi har framför oss ett arbete som går ut på att bli klara till den sista november. Och vi har en del kvar att göra. Förhandlingarna sker i tider av ganska stor ekonomisk oro. Vi har en skuldkris i Europa. Vi har en lågkonjunktur som, eller en vikande konjunktur, och frågan är hur lång lågkonjunkturen blir och hur allvarlig den blir. Och mitt i detta skeende så ska vi då teckna avtal om lönenivåer och anställningsvillkor för den kommande perioden. Det är ju viktigt att de villkoren blir sådana så att företagen kan vara anpassningsbara och flexibla och så att de kan disponera avtalen i så stor del som möjligt lokalt. Och sen när det gäller nivå och avtaltidens längd så är det naturligtvis att de två sakerna hänger ihop och de beror väldigt mycket på hur den ekonomiska utvecklingen sker i världen. När vi blir överens ska vi ha en gemensam utlöpningstid för alla parterna inom industriavtalet, och det avtal som vi kommer fram till måste kunna respekteras av andra parter på arbetsmarknaden som ett märke också för deras kommande avtalsförhandlingar. Så vi har en hel del framför oss. Och vi har lyckats klara av en hel del fram till nu. Jag tror att det bästa är om Anders Waje tar oss lite djupare in i vart vi har kommit och hur läget nu ser ut. Vi har ju haft en hel del krav. Ett sånt krav som var väldigt mycket omdiskuterat, det var ju det här med kompetensutveckling och någon slags individuella konton för kompetenssparande. De frågorna räknar vi nu med att de kommer inte att föras på förbundsnivå förhandlingarna. Man kommer alltså frånfalla de kraven från våra motparter och istället så planerar vi att ta upp förhandlingar på huvudorganisationsnivå som handlar om turordning. Det är ju väldigt angeläget för näringslivet, företagen både hos oss och hos andra förbund att få bättre regler för hur man får rätt personal efter en driftsinskränkning. De frågorna hänger givetvis också samman med partners omställningsavtal och frågan om omställning och kompetensutveckling, att vara helt enkelt attraktiv på arbetsmarknaden, de hänger nära ihop. Så att där är tanken att vi ska föra över det till förhandlingar då, både på tjänstemannasidan separat men också på arbetarsidan separat, och få bort de frågorna från våra förhandlingar. Och då har ju så att säga ett relativt stort sjok av de krav som facken hade då flyttats bort från förhandlingarna. Sen återstår en del frågeställningar kring arbetsmiljö, och där har vi kommit ganska långt att få de frågorna, istället för att göra avtalsreglering som vi tycker då inte det finns något skäl för, att utreda då närmare vilka problem och vad man kan arbeta tillsammans med, exempelvis när det gäller belastningsskador. Även där så är det ju angeläget, så många av våra medlemsföretag är ju väldigt aktiva när det gäller att se till och arbeta för att undvika att man har, så att säga, till exempel där det handlar om belastningsergonomi, hur man producerar utan att man arbetar i ogynnsamma ställningar och liknande. Och där finns det ju saker som de centrala parterna kan bidra med utan att för den skull teckna avtal. Detsamma gäller också vissa frågor om rehabilitering, där exempelvis finns statliga pengar som till väldigt liten utsträckning har kommit i användning ute i företagen. Där kan vi samarbeta kanske kring att försöka lägga fram förslag som gör att de här pengarna bättre kommer till användning. Återigen då, inte träffa några kollektivavtal utan istället arbeta tillsammans. Det där tror vi är ett konstruktivt sätt att liksom närma oss frågorna. Det som då återstår, precis som Åke inne på nu under den här OPO-månaderna, imorgon går ju de opartiska ordförandena in. På vårt område är det Anders Lindström och Jan-Peter Duker. Och börjar ju då med att lägga, som jag tror i vart fall, lägga någon typ av skiss på avtalsperiodens längd och hur också avtal ska löpa ut, som parterna då får ta ställning till. För att sen försöka jämka samman parterna när det gäller nivån. När det gäller nivån så vet vi ju att det avtal vi nu är på väg ur, det gällande avtalet på arbetarsidan och det avtal som löpte ut då i sista september på tjänstemannasidan,
Det gick ju i en årstakt på 1,75. Vi betraktar ju det ekonomiska läget som väl så besvärligt nu som när vi träffade det avtalet. Samtidigt vet vi att facken då gick in med krav under resonemang om payback och nu är det vår tur och så vidare. Krav som fastställdes tidigt i vår före det att visserligen fanns skuldkrisen, men medvetenheten om skuldkrisen var väldigt låg då. Nu har vi en akut situation och vi ser också väldiga problem i det finansiella systemet där möjligheten att låna har för mindre och medelstora företag, men även stora företag har blivit väldigt mycket mer begränsat. Det i sin tur gör att det är svårt att finansiera så köp av investeringsprodukter. Vi är på väg ner och finns mycket stora risker. Vi tycker ju därmed att vi ligger väldigt långt ifrån varandra när det gäller bedömning av vad som är en rimlig avtalsnivå. Vi har också alldeles nyss fått en referenspunkt från Finland där finska teknologiindustrin träffade ett 25 månader långt avtal. Där hela perioden då finns en nivåhöjning på 4,3% och det är då en månadstakt på 0,17 eller en årstakt på strax över 2%. Och även det anser ju då facken ligga alldeles för lågt ifrån till deras förväntningar. Så där finns en väldigt, väldigt besvärlig situation. Oavsett det så tror vi att vi kommer att komma i mål. Jag fick en fråga då från en journalist om varför jag tror det. Då svarade jag att jag präglas av förnuftstro. Jag tror helt enkelt att parterna har ett förnuft och att det förnuftet kommer att, så att säga, göra att vi hamnar på en nivå som stärker svensk industris konkurrenskraft. Det är ju nämligen det som vi är överens om när det gäller industriavtalet. Att utan konkurrenskraft så finns det liksom ingenting att hämta vare sig för företag eller för anställda. Det är det som är det övergripande intresset. Jag tycker det är en väldigt bra avslutning på just den här diskussionen. Vi har en viktig månad framför oss nu, precis som Anders säger. Och det vi jobbar med, det handlar om industrins internationella konkurrenskraft. Och därmed så handlar det också faktiskt om hela Sveriges välfärdsutveckling. Så vi har en viktig månad. Vi får återkomma efterhand som vi vet mer om hur förhandlingarna går. Tack för att ni tittade.